Hej, jag heter Kerstin Kärnekull och jag kommer från kollektivhus nu. Jag har bott i ett kollektivhus i mer än 30 år och också varit med och skrivit den här boken som handlar om kollektivhus och bogemenskaper tillsammans med andra. I den hittar du massvis med information och erfarenheter och idéer från kollektivhusen runt om i Sverige. Men det jag ska göra nu är att jag ska göra den kortaste historien det går om bogemenskaper i Sverige. Och det betyder att jag börjar någonstans på 30-talet med idéerna som kom då, hur man skulle kunna leva på ett nytt och modernt sätt. Med gemensam mathållning, med att barnen tog som hand, det fanns hälsoaspekter som solbad och gymnastik. Men allt det här byggde på att det fanns anställd personal som gjorde jobbet. Och på 1970-talet så började vi återigen diskutera hur man kunde bo på ett bra sätt. Och då handlade det inte om att anställa folk utan mer om att samarbeta. Både för att det är trevligt, för att det blir bra och för att öka gemenskapen. Så det var en av grundidéerna bakom de nya tidens bogemenskaper. Den andra grundidén handlade om att minska lite på den privata bostaden. Ta 10% av lägenhetsytan och lägga till den gemensamma så att man fick ett antal bra utrymmen att använda tillsammans. Ett exempel från 80-talet när många sådana här hus kom till är ganska stort. Det är tre portar i Skarpnäck med 52 lägenheter. I Stockholm så fanns det ett borgarråd som hette Mats Hult och som drev det här med kollektivhus och fick kommunens tjänstemän att engagera sig och plocka fram tomter och samarbeta med startargrupper. Stockholmshem fick ansvar för tre portar i Skarpnäck, gick till bostadsförmedlingen, hittade kön för kollektivhus, bjöd in till ett möte. En grupp bildade sig och började samarbetet och på den vägen är det. Nu finns det sedan länge ett väldigt trevligt, väl fungerande kollektiv, ganska stort kollektivhus med hyresrätt. 2-5 rum och kök. De nya som flyttar in, det är inte så många varje år, men de kommer från bostadsförmedlingen. Och här lagar man mat 4 dagar i veckan och har en rad andra saker gemensamt. Men kollektivhus behöver inte vara, och bogemenskaper vara så stora. Och de behöver inte vara nybyggda. I Lund fanns det en förening, också då på 70-talet, 80-talet, som drev frågan om ett någorlunda annorlunda sätt att bo. Den hette Kollektivhus i Lund. Och den fick överta ett äldre hus som var nedgånget och som kunde byggas om och rustas upp så att det skulle kunna passa för ett antal människor som ville ha både egna lägenheter och gemensamma lokaler. Man tog helt enkelt 2 av de små lägenheterna och gjorde dem till vardagsrum och matrum. Och sen fanns det en källare med en rad gemensamma utrymmen och en takvåning högst upp där man inte kunde göra bostäder, men uthyrningsrum som kunde användas för tonåringar som ville flytta hemifrån, för som extra arbetsrum om man behövde det, som kunde användas om det inte fanns någon i huset som behövde det, så kunde studenter bo här. Så det blev en väldigt fin, flexibel lösning. Slottet är en bostadsrättsförening.
Bostadsrättsföreningar är ju ekonomiska föreningar och de kan inte hantera alla gemensamma aktiviteter, utan här finns det också en kollektivhusförening som alla boende är med i och som då är ett komplement till den ekonomiska föreningen. Själv bor jag i det sista av de här 15 bogemenskaperna och kollektivhusen som byggdes i Stockholm med start 1982. Jag bor i Färdknäppen, som är ett hus för andra halvan av livet. Det betyder att vi inte har några hemmavarande barn. Däremot har vi många barnbarn och andra som kommer på besök och bor över natt. Men det är en annan sak. Här är det samma princip, lite mindre lägenheter, så att vi också har en rad gemensamma ytor utan att hyreskostnaden blir högre, för det är egentligen motsvarande yta en vanlig lägenhet vi betalar för. Vi har en kollektivhusförening, en ideell förening där alla boende medlemmar ska vara medlemmar och där vi fattar beslut tillsammans och löser allt det som behövs för att få huset att fungera. Det viktigaste är att vi har gemensam matlagning 5 dagar i veckan. Finns det härlig, god mat. En vecka är man ansvarig vid 3 tillfällen för att laga mat eller diska. Och sen är det 5 veckor när någon annan svarar för något annat matlag. Det är som att ha 5-6 små restauranger som turas om i vårat hus. Det är inte bara i Stockholm som det har byggts och finns bogemenskaper och kollektivhus. Tersen är ett exempel från Falun som återigen handlar om att använda ett befintligt hus. Här var det ett servicehus som kommunen ägde, men som man köpte och långsamt byggde om, slog samman små lägenheter till lite större och använde de många gemensamma lokaler som redan fanns i Tersen. Och på samma sätt som alla andra så finns det väldigt mycket delning. Det finns en delningsbil, det finns kontorsmaterial, möbler och så vidare. På fredagarna äter man tillsammans och på midsommar, som ni ser, så firar man midsommar rejält på Dala sätt. Det här med att bo tillsammans även på mindre orter finns det också goda exempel på. Ett är Hogslätts vänboende i Gärdesborg där det var inflyttning för 6 år sedan. Det började egentligen med att en kvinna i 80-årsåldern funderade på hur hon skulle bo om 5 år och hur det skulle vara. Hon började prata med sina grannar om behovet av att hitta ett bra sätt att bo med både en liten egen bostad och gemensamma lokaler. Och de lyckades tillsammans driva fram ett projekt med 12 små lägenheter och en gemensam lokal. Det här krävde att kommunen också var med och gav kommunal borgen för att kostnaderna skulle bli rimliga. Längst ner till höger så ser ni projektlotsen Lena Jarlöv som var den som hjälpte gruppen genom den här resan. För hur det än är att få till ett projekt av den här sorten kräver väldigt mycket arbete. Man lär sig mycket. Man lär känna varandra. Man får chans att diskutera olika idéer. Men man ska vara beredd på att det tar tid. Ett av de senaste projekten är Under samma tak i Göteborg. Det är ganska stort. Den här gruppen har också, startargruppen, också lagt ner mycket tid och ambitioner på studiebesök, studiecirklar och annat för att komma fram till vad de vill tillsammans med sitt boende. De fick en markreservation av kommunen. De fick alltså löfte om en tomt.
som de sen kunde använda i diskussionerna med när de skulle välja vilken fastighetsägare som de skulle samarbeta med. I det här huset så finns det inte bara vanliga lägenheter utan också 7 lägenheter för sådana som måste bo med stöd, BMSS-lägenheter. Och sen finns det 2 kollektiv i kollektivet där ungdomar får en chans att få ett rum i en mindre grupp samtidigt som de är fulla medlemmar i allt det som händer i huset. Och ni ser uppe till vänster hur gruppen är på sitt allra första besök på den blivande byplatsen i det här huset som nu har varit inflyttat några år och som är så väldigt trevligt och välplanerat. Ja, vad är då kollektivhus och bogemenskaper? Det här är en liten påminnelse om det som ni redan har hört. Det är en bostadsgrupp med vanliga lägenheter, men de är ytsnåla. Men man har sin egen bostad med kök och badrum och allting. Men när man delar så får man råd att ha gott om gemensamma utrymmen som man kan använda tillsammans. Och det viktiga är också att gruppen som flyttar in har varit med i planeringen och projekteringen för att kunna påverka både inriktningen på projektet och hur det sedan utformas. Det är de som ska leva i det här huset och samarbeta. Och sen så är det ju också så att det är vi som bor som tar ansvar för verksamheten. Ingen anställd personal, utan det är vi som har kommit fram till hur det ska fungera, byggt upp förutsättningarna för det och sen gör jobbet när vi har flyttat in. Och det här, det är någonting man väljer att flytta till. Det är kanske inte för alla, men det är för väldigt många fler som kanske inte ens känner till att bogemenskaper finns. Tack ska ni ha.